3404, som ni ser här kanske, som jag pekar här, så har ni A1 är 12 här, A1 är 12 och B1 är 6. Och ser ni sen också C där. Vad säger den? Vilket tal visas i C1? Och vi ska titta på A1 plus B1. Så när ni använder Excel, ni måste ha lika med tecken hela tiden. Alltså shift 0. Shift 0 är det. Så A1, så ser ni att det blir så. Och sen adderar ni B1. Så i A skulle vi svara 18. Så i A skulle vi svara 18. Okej. Okay. Nu ska vi ha lika med tecken igen. Skulle vi ha A1. Multiplicera med. Så använder man den där. Var hittar ni det? Jag vet inte var hittar ni det i. Självaste tangenten, men i nummer tangenten så finns det B1 nu då. Så det skulle stå 72 för B. Så B72. Okej. Okay. Och sen lika med tecken igen. Det skulle ha A1 dividerat med den här gången B1. Så för C skulle stå 2. Finns det D? Oh, just det. Är lika med tecken igen. Så får vi 2 multiplicerar med A1 plus 3 multiplicerar med B1. Så skulle det stå 42. Den som är bra med Excel. Man kan ändra vad man vill göra med den. Och den står där, naturligtvis. Jag skulle ha stått här. Jag skulle ha skrivit allting här. Och låt säga att det blir C1. Men ja, jag gör det på den som de vill.